Välkommen till JO-vloggen. Nu är vi i Åmål kommun och vi ska jaga kommuner i Västergötland län. Där har vi cashen i Åmål. Yay! Kommer du ihåg vad nästa kommun var? Du kommer inte ihåg vilken kommun vi ska till nu, va? Nästa kommun på vår roadtrip är Mellerud kommun. Åt det hållet. Så vi åker vidare. Då har vi landat i Mellerud kommun. Och hon hugger den direkt. Här ligger vi kvarnruinen på Kärkil. Det har kopplingar till Vadstena kloster. Från Östergötland, jag är ifrån det. Men vi ska rulla vidare mot nästa kommun på listan. Då är vi i Dals Ed. Hon är så jävla snabb ut. Hon har den ju. Då så. Då var Dals Ed loggad och klar. Grundan är. Då återstår det då, som sagt, först då får man inte glömma spara ner cashen. Om man inte är så att man loggar den direkt då, men jag sparar ner dem och sen så loggar jag dem senare. Så där, och så ska vi ta reda på vad nästa kommun heter. Nu är frågan om nästa kommun är Tannum eller Strömstad. Då hoppar vi ut och sätter fötterna på Tannum kommun. Här har vi en del av Bohusleden. Det är så lite halvdålig täckning här, så vi vet inte riktigt om vi har kommit rätt. Ja, men jag har 3 meter här. Så det borde väl stämma. Tog vi att de hängde, det gjorde de inte. Ja, det blir aldrig. Nej, jag stiger in här. Här hänger ni ju. Ja, där är den ju. Jo! Äntligen. Ännu en kommun loggad. Nästa blir då Strömstad kommun. Japp. Så där då har vi rullat in i Strömstad kommun och ska logga den. Vi springer upp här. Borde vara det här hållet. Jag kollade på kartan innan jag lämnade bilen. Ledtråd var Skreva. Här ser jag något. Det är halt. Här var det skitigt. Det är som någon har bajsat. Aha, där ser jag något misstänksamt. Det är bakom van. Men jag ska logga den där. Så där då var den loggad. Tar vi oss tillbaka till bilen. Så jag tycker att du tar och prenumererar på kanalen och gillar, kommenterar. Här var en riktigt vacker utsikt. Tusen tack för att ni tittade. Hej då!